25 polynomet px är lika med 2x plus p av x menade jag är lika med 2x plus 1 är givet. För vilka x eller är p av x kapitel 2 är lika med p av x i parentes och kapitel 2. Ja, det kan vi väl räkna först x kapitel 2 då. Det betyder så här. Alltså min x är upphöjt till 2. Så har jag e av x upphöjt till 2 betyder att jag har 2. Det blir så här med x upphöjt till 2. Och där med 1 så har jag 2x upphöjt till 2 plus 1. Men den här är annat. Betyder att hela px är upphöjt till 2. Så har jag 2x och där med 1. Och på till 2. De skulle vara lika. Så gör jag dem i en ekvation. Eller jag kan väl räkna direkt här nu. Så har jag 2x i kvadrat. Kvadreringsregel igen. Adderar med 2. Multiplicerar med 2x gånger 1. Och sen adderar vi med 1. Och på till 2. Och sen de skulle vara lika. Så har vi 2x och på till 2. Adderar med 1. Är lika med. 4x upphöjt till 2 adderar med, oj vad har hänt, adderar med 4x adderar med 1, minus 1 där, minus 1 där och sen har vi minus 2x upphöjt till 2 minus 2x upphöjt till 2 så har vi 1, är det 0 menar jag och det här också 0 så har vi 0 är lika med 2x upphöjt till 2 plus 4x. Då kan vi använda faktorisering då. Vi ska faktorisera den. Så har vi, här är det finns också 2x och 2. Här är det 2x och x. Så vi har 2x kan vi ta utanför parentesen. Den som är kvar är bara x. Den som är kvar är bara 2. Lika med 0. Så har vi x av 1 är lika med 0. Alltså 2x. Eller, ja, precis. Ja, så att det vill säga x av 1 är lika med 0. Hela tiden. Och den andra är x minus 2 är lika med 0. Och där har vi båda led med 2. Med 2. Så får vi x är lika med 2. Det var x av 2 då. X av 1. X av 2 och x av 1. Så vilka x är det? Säger de. Så har vi x av 1 är lika med 0. X av 2 är lika med 2. Ibland jag är lite blind. Så vet inte jag varför jag missade den här. Det ska vara plus där. Det ska vara plus där. Så det ska vara minus där. Minus. Så har vi negativ 2. Så det ska vara negativ 2 där.